Jag heter Adil Abdallah. För 3 år sedan släppte jag den här boken Nytt jobb i ett land. Så får du jobb som ny i Sverige. Boken fick mycket uppskattning och uppmärksamhet. Med stor glädje vill jag nå till flera av ukrainska flyktingar. Boken skrivs på svenska och det är dags att översätta boken till ukrainska. Hej, jag heter Varjana Jatsenjak. Jag kom från Ukraina. Många av mina landsmän behöver din hjälp för att läsa den här boken Nytt jobb i nytt land på ukrainska. Boken kommer att finnas gratis på diverse plattformar så att så många av ukrainska flyktingar kan ta del av den. Ni vet att de flesta som kom från Ukraina är kvinnor och barn. Jag tror den här boken kommer att hjälpa dem. I den här boken finns det konkreta tips. Hur kan man söka jobb, söka utbildning, skaffa vänner eller förstå arbetsmarknaden? Hjälp mig och Ali att översätta den här boken till ukrainska. Donera bidrag här vid Kickstarter eller swisha 0700977137. Tack! Tack så jättemycket för att du hjälper ukrainska flyktingar. Hej då!